Okej, då är det dags för lite pranks på Daniel. Vi har gjort en spann här med hål. Och när han kommer så kommer den vara upp och ner. Och han kommer lyfta den så kommer det komma pingisbollar i hela vårt kontor. Vi ser hur det går. Det är dags för Daniel nu att åka dit. Så, då har jag alltså satt den på hans stol. Och när han kommer här och han lyfter på den här så kommer alla bollar rulla under. Vi får se. Vi ser om det går bra. Åh, malalåda med dig också. Malalåda. Gick det bra i Svålen? Det var kul. Mina gamla hus. Pingisbollar överallt. Hasha skrattar. Sluta Hasha! Varför? Jag ska hjälpa dig. Varför? Aj! Aj! Nej! Nu blir han ledsen. Jag vet att de planerar att köra någon. Nej. Nej. Det är du som får. Så för mig det betyder att ni planerar med dem att göra något mot mig. Faktiskt inte jag. Säg då. Jag väntar på min att de kommer att sätta ut mig sen. Jag börjar inte göra så mycket. Då går vi till 1000 på den. Följer du verkligen? Det är en på som filmar. Vi ses sen igen. Ja, jag sänder grejer och sånt. Just det, jag har värt den här. Nej, det var inte jag. Ja, men något sånt. Inte klätt. Sjukt taskigt att göra sådana pranks alltså. Vi har gjort en... Kolla hur vackert som är gammal. Jag har inte varit det. Jag har varit det. Jag har varit det.